The Jinx. Hallå, Jinx, och välkomna till Minecraft och en ny snapshot. Oh yes, det är 20W13A som vi ska testa idag. Och det är inte jättemycket som är nytt, men det som är nytt är helt fantastiskt. Så häng med till slutet så kommer ni se allting vad som kommer i nästa Minecraft som är 1.16. Det här kommer bli en fantastisk release, tror jag. För hela Nether som vi gjorde i förra avsnittet. Har ni inte sett det avsnittet så är det uppe i hörnet här nu. Och klicka på den så kommer ni till den. Så kan ni titta på den innan ni tittar på denna. För då jäkla vet ni precis vad jag pratar om. För det här är Snapshot Talk med Jinx. Oh yes. Det har kommit ett nytt block som heter Lodestone. Den här. Och man craftar den genom att... vad har vi dem nu? Lodestone. Heter det inte... Load. Nej, den heter inte. Vi kör en ingot då. Det är med den här. Och sen har vi... Vad heter de blocken nu då? De heter... Kan vi inte söka på stone? Och sen är det... Jag tror att det är chiselstone. Och sen har vi en crafting table. Så det. Och sen behöver vi ha compassers. Compassers! Bam. Så. Där. Tjup, tjup. Så. Där. Det för att man ska kunna göra en sån här lodestone. En sån här. Så måste man hitta de här netherite ingot när man är i nether. Och sen kör man de här runt så. Och så blir det en lodestone. Sådär. Och hur då funkar de här kompasserna? De pekar mot... det spåne, det vill säga 0, 0 koordinaterna. Och sen när vi liksom går så här så kan vi liksom se att de ändrar. Och tittar vi här så ser vi att 0, 0 är ju typ här någonstans. Den kör ju mot world spawn då ju. Så att här är world spawn. Men om man då har en sån här istället. Så vi sätter ut en lodestone där. Högerklicka på en kompass på den. Boom! Så ser ni kompassen. Den blir som en lodestone-kompass. Vilket innebär att den pekar mot den här stenen. Så när jag liksom går runt här nu. Så ser ni istället för att den pekar till... Worldspawn som är där borta. Så pekar den mot den här. Det här innebär ju faktiskt att, då, att man kan använda den här till... att ta sig till sin bas till exempel. Man skulle... Frågan är om vi... item... Vad händer om vi sätter en sån här? Tjup, tjup. Vi sätter upp den. Den pekar ju ditåt. Vad pekar den här då? Den pekar ju dit. Och då skulle man kunna ha... Man renamar de här kanske till... till olika baser eller någonting. Till exempel om vi har en Minecraft-server liksom, att den här pekar mot Stamsites bas där borta, den pekar mot Whippets bas där borta och så vidare liksom. Det hade man kunnat använda de här till då ju. Eller att man liksom har en sån här till varje person om man ska gå ut eller om man drar ut på äventyr. Den funkar även om vi drar in i Nether. Och då ser ni att den här börjar snurra som vi har här. Och det är för att den pekar mot en helt annan dimension. Men om vi då sätter upp en sån här där och högerklickar med den. Då funkar den här. Så när vi nu liksom är i Nether liksom och springer runt så kan vi liksom se här. Ja, vi vet att vår bas ligger där bortåt någonstans. Så kan vi liksom gå rakt mot den här och... Och vi ser här. Händer någonting? Nu börjar det svänga. Och där. Ja, men då bor vi här ju. Så att det är lätt att hitta hem med den här. Och det är riktigt, riktigt coolt. Sen hade vi ju de här blocken som vi pratade om i förra avsnittet. Och det finns ett sätt nu att tillverka dem. Så att om vi gör så där och så... Så vi gör som en liten cobblestone-generator. Så att vi tar en liten lava bucket. Vi tar en... Det måste vara blue ice.
Det vill säga den här Blue Ice. Och hur man skapar den, det är ju, jag tror det är 81 vanliga isar på den här. Och sen ska vi ha en Soul Soil. Inte en vanlig solsand, utan en Soul Soil. Och vi sätter Blue Ice där och det lägger lava där. Och när det då kommer på den här så kommer det bli en basalt. Basalt! Boom! Det här innebär nu att vi kan ju då skapa en basaltgenerator för att få basalt. Och det här är ju så fantastiskt bra, hörni, så att man blir tårögd. Så att den där kommer bli väldigt användbar. För den här, det är ju ett ganska fint block också. Men nu ser ni att den här funkar och den här funkar inte. Den funkar i end också. Vi har en ny mob också. Vi har en ny mob. Och jag vet inte om ni såg någon när vi var ute och flög här inne. Men de springer runt i lavapooler. Vi ska se om vi kan hitta någon. Här, titta! Här har vi dem! De kommer upp ur lavan. Och de låter så jäkla coolt. Titta! De heter Striders. Så att, kan vi få ett ägg på dem? Men de kan gå på vatten. Så att vi ska se Strider. Det är det. Och de ser ut så här. De skakar lite grann. Kolla. Asläckra är de. Men så fort de liksom är på land eller spånas på land så går de ner i vattnet. Eller i vattnet, i lavan. Och sen är de i lavan. Och det finns en ganska cool grej med dem. Det är att man kan åka på dem. Fungus. Och de här, de älskar fungus. Så att om vi har två stycken så här, så kan de... Oh, titta! De har en liten chans att spånas som en... Som en jockey. Kolla! Det är ju helt fantastiskt! Att vi fick se det där. Men, om vi nu har två sådana här. De gillar ju de här fungusarna. Och man kan liksom högklicka på den. Och på den så kommer de breedas. Och då blir den sån liten. Ser ni det? De är där. Den är en lille plutten där. Men om vi då har en sadel så kan vi sätta sadeln på dem så här. Och sen ska vi då kunna rida på dem här. Men det händer ingenting. Och de är helt fredliga när... jag tror de är det i alla fall. Om vi sätter game mode... survival. Han dog! Men de gör ingenting med dig. Titta, han gillar den. Nu kommer han. De gillar de här nämligen. Men båda de har ju sadlar på sig. För att den ena spånades ju in med sadel. Och det finns ett sätt. Crafting table. Och det är att göra precis som vi gör med grisarna som när vi vill ut och rida. Så att vi tar en sådan här stick. Vi tar en liten sån här svamp. Där. Och då blir den warped fungus on a stick. Så när vi nu sätter oss på en sån här. Boom. Och använder den här. Så kan vi gå runt. Och vi kan åka på lavan. Och du ser. Titta, han kom efter. Det är så jäkla bra. Och det här gör ju att vi kommer kunna ta oss fram i Nether. Över lava. Men det är ju ganska bra liksom att...
att vi har det här liksom nu i början, för sen kommer det vara att man flyger runt med elytran och sådana grejer. Men det är ju ett jäkligt bra sätt att liksom ta sig under sådana här broar. Man skulle kunna bygga en bas där till exempel, och så har man sin sån här strider, och så bara drar man ut. Jag tycker det här är helt fantastiska nya grejer. Och jag tror inte det är så mycket, mycket mer. Det villagers kan göra bone meal av seeds till exempel. Så ger man dem ett par seeds, så kommer de lägga ner de här seedsen i komposten. Och, nej men titta! Var den ännu mindre, eller är det det lilla barnet? Jag tycker de är så jäkla... Titta där! Han har flera stycken efter sig. Titta! Oh, de älskar den här pinnen. Alla vill ha pinnen. Och då kan man ut och samla upp dem här. Så att man liksom, när man kommer tillbaka här borta. Så kan man gå upp och sen skiftar man. Och alla följer efter den här. Jag är Strider-kungen. De är coola. Jag tycker de är söta på något sätt. Och kolla vad han skakar. Han är för sugen. Det är så snyggt. Det är så snyggt. Jag tror inte det är så mycket mer i den här snapshoten. Så gillar ni detta och vill se mer snapshot-video, glöm inte att trycka en tumme upp. Glöm inte att kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa avsnitt som kommer i morgon. Så hörs vi då. Ha det bra. Hej då!